33-33 matte 2b, matte 2b CVUX och 33-10 i matte 2c. En rektangel har ett hörn i origo, så gör jag kanske här nu direkt. Och motstående hörn i punkten AB, där vi den här kanske, så att ni ser. Så har jag AB där. A och B. Bestäm koordinaterna för mittpunkterna på rektangens sidor. Så om den här är en sida, här är 0, 0. Och det här måste vara A och 0. Och den här måste vara 0 och B. Den som vi ska leta efter är den punkten, som ni kommer att se. Så om vi kallar den här för M1, M2, M3 och M4. Så M1 nu då har vi x först. Så har vi 0 plus a dividerat med 2. Och b plus b dividerat med 2. Då har vi m sub 1 är en halv a och b. Helt enkelt. Som ni ser här, det är b som är. Och den här har vi också. M sub 3 kan jag se direkt nu. Det måste vara en halv a. Och 0. Ska vi titta på M2 då. X först. 0. Addera med 0. Dividera med 2. I. Så B. Addera med 0. Addera med 0. Ja. Dividera med 2. Så att M2 har 0 och en halv 2. Och M4 är det samma sak. Vi har bara A och en halv B. En halv 2 så jag är M2. En halv B menade jag. Så den här är en halv B. Den här är A och en halv B.